Kära publikum, välkommen till Vinterlunds kulturkalender. Idag fredag den 9 december. Jag heter Sonja Lindblom och jag kommer från Teater Sagohuset. Ja, en liten applåd, ja. Ja, jag hör er inte. Högre, högre. Ja, det hjälps inte, det är glas här. Jag hör ingenting. Jag ska läsa dagens lucköppningsrim. Att följa sina drömmar, att skapa, att vara kreativ, att låta konsten flyta genom kroppen, genom blodomloppen, att välja konstens bana, framtiden osäker, men hjärtat bara vet, konsten är för mig. Jag är en estet. Dags att öppna luckan. Följ våra avgångsklasser på en suggestiv resa in i modevärlden på jakt efter den perfekta looken. Vem är beredd att offra sin själ? Välkomna Lunds dans- och musikalgymnasium med Doria! Vi straffas för det vi förnekar oss. Alla försök att kväva skammen förgiftar oss. Kroppen glömmer sin synd med en gång, medan själen minns den för evigt. För evigt. För evigt. Kolla in bakom kulisserna på musikalsuccén Part-Time Lover. Men först, ansiktet alla pratar om. Människan bakom looken. Doria Gray! Välkommen, Doria. Vi är så glada att ha dig här. Sitt dig. Tack. Så, hur känns det? Jag menar... att ha lagt hela landet. Och snart den civiliserade världen också. För dina fötter. Att få se sitt eget ansikte. Överallt. Och vilket ansikte sen. Kan vi få upp en bild? Du tittar inte på bilderna. Nej, jag har aldrig tyckt om att se på mig själv. Inte ens spegeln. Du måste förstå att det är svårt för oss att förstå. Du är ju oerhört vacker. Jag menar, du har ju personligen omdefinierat ordet skönhet. Och man pratar inte om bilderna på dig som fotografier utan som konst. Något jag tycker är oerhört intressant. För om jag har förstått det rätt så studerar du konstvetenskap på ett konstigt... Ett konstcenter! Ja, det stämmer. Jag skulle precis börja med tredje termin. Jag har tagit en paus nu till så att det här har gått över. Gått över? Doria, darling, den här Askungensagan kommer knappast att gå över. Eller vad säger ni? Nu. Vad har du för favoritkonstnär idag? Det här kanske låter helt rubbat, men... jag har alltid tyckt om Francis Bacon. Jag tycker att han målar folks själar istället för ytor. En modell med djup. Ja, det var något nytt. Kan vi få upp en bild på en bacon-tavla? Ja, då menar jag inte grisköttet.
tävlingen kan vi prata länge om, men det får bli en annan dag. Tävlingen var ju oerhört dramatisk. Det sägs att du inte ens var anmäld, stämmer detta? Det stämmer, jag var i publiken. Och den välkända fotografen Sam Hallwell upptäckte dig. Han står för övrigt där ute i kulisserna. Säg hej Sam! Är det inte det vi alla drömmer om? Att bli upptäckta, att bli sedda, att bli älskade. Jag vet inte, det känns ganska ovanligt. Ödmjukhet! Denna bristvara nu för tiden. Men du, Doria, du kommer vänja dig. Ja. Tävlingen vanns ju först av en annan flicka, Miss Bell, en erfaren modell. Hur kändes detta för dig? Och hur, framför allt, kändes detta för Miss Bell? Det får vi veta nu, för här kommer hon, Miss Beatrice Bell! Vad fan? Vad hände, Pri? Nej! Jag hämtar ut Doria. Nej, det gör du inte alls det. Det här är perfekt! Välkommen! Oh, du ser fantastisk ut! Ja, tack! Så, hur kändes det? Och hur känns det? Vad rör sig i ditt huvud? Är det besvikelse? Sorg? Hämnd? Det som har varit, det har varit. Istället tänkte jag ge dig en gratis lektion i hur man blir en framgångsrik person. Ja, vem är bättre lämpad för det här än jag? Att överleva, där ingen får vara svag. Livet som modell, jag ska lära dig. Livet som modell, du ska gå rakt fram, vara allvarsam. Du får inte visa känslor. Du ska vara lagom sensuell. Så livet som modell, jag ska lära dig. Livet som modell, du ska vara perfekt. Annars syns det direkt inför andra vackra människor. Och sen får du massa skit var kväll, men du lär dig att vara tyst och snäll. Så är livet som modell. Ja, visst är det kul att vara modell. Alla ser dig med ögon som trycker ner dig. Håll in din mage, håll god min, fast du skulle kunna döda för en mussarin. Alla ser dig, kan du klara allt de ber dig. Ångestplågar kan knappt stå still, men det fixar vi så lätt, här får du fyra piller till. Och allt blir som vi du vill i livet som modell. Så, jag tänkte lära dig gå. Det är bäst. Ja. Det är enkelt. Ena foten framför den andra. Ja, så. Och så sväng på armen. Ja. Och så här. Ja, men precis. Du kan ju. Ja, stopp. En paus. Gå. Stopp. En paus. Ja, det är bra. Du visar inte en enda känsla. Livet som modell, jag ska lära dig. Livet som modell, står i världens lön om du håller dig skön, men har ingen dålig hårda. Du ska spela spelet utan gnäll, med en 100 krämer för varje cell. Men du är stark, du klarar det väl här i livet som. Jag ska göra livet till ett helvete för dig. Bara så du vet. Underbart! Ja, tack så mycket.
väl på hemhumör. Svär att stämma Doria. En stulen seger, en full komplott. Hade Doria väl något med saken att göra? Livet som modell, ja nu lever du. Livet som modell, du ska gå rakt fram bara. Visserligen är en scen entré en del av din image, men nu har du nog slagit nytt rekord. Du hade tydligen fest igår. Ja, vad var du? Du brukar aldrig tacka nej till en bra fest. Jag saknade dig. Känner mig ganska sårad faktiskt. Snack. Du märkte inte ens att jag inte var där förrän nu. Ska lämna stan. För gott. Jag har fått mer än nog av Henriettas värld. Stackars Henrietta. Hur ska hon klara sig utan dig? Ja, vad du tänkt göra då? Du behöver ju knappast jobba. Jag kommer alltid fotografera. Det vet du. Ja visst. Din passion. Jag kommer inte bara hit för att säga farväl. Be mig inte åka med. Vi måste prata allvar. Sam, inget är allvarligt nu för tiden. Eller borde inte vara i alla fall. Det handlar om dig. Och jag måste säga det. Nej, jag är så trött på mig själv just nu. Jag vill inte prata om mig. Det ligger massor av bilder på nätet. Från dina fester bland annat. Och alla möjliga rykten går om dig. Det ena värre än det andra. Det där intresserar mig. Skandaler om andra är kul. Skandaler om mig saknar ju nyhetsvärde. Jag vill inte tro ryktena. Men jag mötte några av dem som var här ikväll. Vad fan håller du på med? Har du ingen respekt för människor längre? Vad pratar du om? Jag vill att du ska vara en god människa. Jag vet att du är det. Men du manipulerar människor på det mest förfärliga sätt. Du drar ner dem i skiten ändå så sitter du där och ler. Passa dig! Nu går det för långt. Jag har sagt till alla att det är absurt. För att jag känner dig. Men jag är inte så säker längre. För att kunna säga att jag känner dig skulle jag behöva se din själ. Min själ? Ja, precis. Men det går ju inte. Trots allt ditt verk. Jag kan få berätta om den sen, för vem kommer tro dig? Det ska bli så skönt att äntligen få dela med mig. Okej. Okay. Du är den enda i världen som är värd att se det här. Du har påverkat mig mycket mer än du vet. Ta bort skynket så ska du få se min själ. Din själ? Vad pratar du om? Då gör jag väl det själv! Minns när jag fick bilden av dig? Att jag gjorde en önskan? Tänk om bilden kunde åldras, men jag kunde bestå. Jag minns, men det är omöjligt. Du sa att du hade förstört bilden. Den har förstört mig. Det där är inte min bild. Någon sjuk photoshop. Du ska få se. Titta på den här bilden. Känner du en premiärministerns dotter?
Ja, du kan strunta mycket om tre andra killarna. Ingen bild man vill visa för världen, eller hur? Hoppsan, den hamnar på nätet, blir inte så populärt. Du ska klå. Titta på din bild. Ser du inte dina ideal i den? Mina ideal, som du kallade det. Som du kallade det. Det fanns inget sånt här i min bild. Du var den perfekta skönheten. Det här är inte mån. Det där är min själ. Shit. Vad är det jag dyrkat? Den har en djävulsk blick. Vi alla både himmel och helvete i oss. Om detta är sant, om detta är vad du har gjort med ditt liv, är det ju färre än vad ryktena påstår. Det här är vem jag är nu. Det går att fixa, allt ska bli bra. Var inte löjlig. Gud fräls oss ifrån. Inga böner hjälper mig nu. Gud fräls oss, allting ska bli bra. Det här är sanningen nu. Jag dyrkade dig för mycket. Du dyrkade dig för mycket. Det straffas vi för konst. Sam, titta! Det där är jag. Dorfia har allt. Men är det verkligen så? För när lustens låga slocknat blir det väldigt kallt. För alla vill vara med mig, men ingen kan älska mig, inte ens du. Allt är förstört. Men Doria, du kan aldrig sluta. Jag har alltid älskat dig. Jag ska alltid älska dig. Sen kan du inte se. Lyssna på mig. Vi kan fixa detta. Ingen har betytt mer för mig än. För helvete, min hemlighet. Jag måste. Gott folk, passa på att ta en flyer, heter det, från en av våra publikvärdar, så får ni information så ni kan gå och titta på hela föreställningen. Och kom också ihåg att surfa in på Vinterlunds hemsida, där ni kan titta på filmen och på filmen från alla andra kalenderluckor vi har haft. Gott folk, tack för idag. Hoppas vi ses imorgon.